Jag älskar hur jag stod på den här exakta platsen under vlogmas och sa att mörkret påverkar inte mig. Nej, kanske inte i december när du är hög på julkänslor, men mörkret påverkar definitivt när du är i februari och du går på sparlåga som man har gjort nu. Så det är inte så konstigt kanske att jag inte haft ork att filma någonting förrän nu. För att det är liksom plusgrader nu och direkt så vaknar liksom lusten och energin till liv och jag vill bara göra allting. Jag vill pussa fönstren, jag vill städa i trädgården, jag vill fixa. Börjar också bli sugen på att plocka fram alla fröer och gå igenom vad det är jag ska odla för någonting. Och det har jag liksom inte haft några känslor för överhuvudtaget nu när det har varit minusgrader. Jag har tänkt att det känns så himla långt borta och alla börjar planera och är så pepp på det och jag har bara inte känt någonting. Först nu. Vem blir inte sugen när fåglarna kvittrar så här? Alltså jag vill typ gråta. Så mycket energi jag har och så mycket lust och inspiration som plötsligt bara vaknar till liv. Jag vill filma allt hela tiden. Första veckan utan minusgrader på nätterna börjar nu. Och jag hade min första riktiga dag i trädgården igår. Herregud vad härligt det var. Alltså jag vet inte, det var väl 12-13 grader. Jag hade öppet ytterdörren för första gången i år. Bara satt där i rabatten och rensade ogräs. Om jag fick prata med mig själv för 10 år sedan och säga att trädgårdsarbete skulle förändra mitt liv, då hade jag inte trott på det för 5 öre. Jag har alltid sett mig själv som att jag inte har några gröna fingrar, och det stämmer väl om man tänker inomhus, för att jag kan inte hålla några inomhusplantor levande och har aldrig kunnat göra det. Ni som har följt mig sen way back, ni vet. Men det är annorlunda med utomhusväxter. Av någon anledning så är de enklare att ta hand om. Jag tror egentligen att det är för att det är så härligt att vara ute. Så det blir liksom inte en uppgift eller någonting som jag måste göra fast jag inte tycker det är kul. Utan det är någonting som jag tycker är härligt och som jag mår bra av att hålla på med. Ja, som till exempel nu att jag har suttit i rabatten och rensat ogräs. Alltså hur kul är det? Jo, det är jättehärligt. Bara för att man är utomhus utan att det blir värsta projektet. Man behöver inte planera någonting, man bara går ut, man bara sitter där, man bara zonar ut liksom. För jag har någon problematik liksom i grunden som är att jag, som alla, behöver verkligen vara utomhus. Och hela mitt välmående i princip hänger på att jag är ute och rör på mig och andas frisk luft och natur och bla bla. Men jag har
Alltså det är ett sånt enormt hinder att ta sig ut och jag förstår inte hur det kan vara så. När jag vet hur härligt det är och att jag aldrig någonsin i hela mitt liv har ångrat att jag har gått utomhus, snarare tvärtom. Varje gång är helt fantastiskt, men ändå så måste jag liksom övertala mig själv varje gång. Det är så ironiskt. Att ha en trädgård har gjort så stor skillnad för mig. För det betyder att jag går ut utan hinder. Det blir liksom, det är som en nyckel ut. Alltså innan har det varit som att jag har försökt ta mig ut genom en låst dörr. Och det har varit en kamp varje gång att försöka bryta upp den typ. Men när jag har en trädgård så är det som att jag har hittat nyckeln. Och det blir mycket enklare att gå ut. Påskpynta förra året. Det ska bli så mysigt nu också. Framförallt för att jag är i god tid. Det är inspelningens stund typ 3 veckor till påsk. Och jag brukar alltid så här vara så sent ute. Så att jag typ påskpyntar dagen innan skärtorsdagen typ. Och då blir det så kort. Då hinner man liksom inte... Oj. Då hinner man inte njuta ordentligt. Det här gjorde jag förra året. Vad fint det blev, men det känns som att det saknas en liten blomma där som jag får försöka leta upp. En till liten påskkrans. Look at that!
också. För de hade påskpremiär på Hjälp oss att hjälpa på den lokala second hand. Och då hittade jag en bricka till mina försådder så att de kan stå i fönstret. Hittade lite fjädrar som man ju inte vill köpa nya. Så det är perfekt att köpa second hand istället. Och sen är det en himla härlig färgblandning här inne. Men jag köpte 2 stycken ägg i metall som jag tänker att jag kan måla om. Som är lite slätare och mer hållbara än de här som alltid är lite rynkiga. Så de kan man ha kanske lite mer som inredning. Alltså det är typ bara ägg här nere. 5 fake-ägg. Jag får ha limrester på mina fingrar när jag visar det här. Så man kan ha i sin korg, någon installation till exempel. Om jag skulle, ja, så där djupt nere kan de ju inte ligga. Men om man skulle göra någon liten blommor här i år. Då måste man ha någonting som gör att det inte kommer vatten på den här. Man kan ju säkert ha någon innekruka och så någon liten lök och så. Vi måste åka till blomsteraffären. Hittade ett stort, jättefint sånt här gult ägg. Och så 4 små matchande. Herregud vad fina. Hittade även den här som har åkt loss från någon typ av krans som jag tänker att kan vara fin ihop med dem. 8 stycken rosa ägg till riset. Wow! Och sist men inte minst, det enda som inte var ägg eller till påskriset. Små kycklingarna. Kan man ha till påskdukningen eller något.
Jag började fota analogt förra året. Jag har fotat analogt innan, men inte på den nivån som jag började göra förra året. Jag började med den här, en Konica T3 från 1970-talet. Den här har tyvärr lite mekaniska problem, vilket tydligen är vanligt med just den här kameramodellen. Synd. Så jag har inte fotat så mycket med den som jag önskat. Den är så himla fin också. Men sen sprang jag över en jättefin kameraväska på en second hand i Götene. Och då hittade jag en till exakt likadan fast svart då. Konica T3. Så att jag har inte hunnit testa den här än, men det ska vi göra i år. Jag hoppas på att den inte har samma. Jag är inte säkert med min tur kommer ha. Men superfin kameraväska i alla fall. Den här kameran gjorde i alla fall mig supertaggad på att fota analogt, så då köpte jag den här. Det är en analog point and shoot från 1991. Svindyr sak, för att den är superpoppis. Men det var så kul, jag tog så himla många fina bilder med den här. Så bland annat den här bilden då är tagen med den här kameran. Och även den. Det känns inte lägligt att göra en vanlig digital fotobok av sina analoga bilder, så att det fick bli en sån här fin med mellanlägg. Jag har så kul med den här, jag älskar att sitta med sånt här. Om ni vill ha en liten tjuvkik i boken så ser den ut sån här. Började med att måla lite på första sidan. Klistrade in de första bilderna jag tog med min Konica. Den här. Och en bild på den. Det är lite kul att höra vad som var anledningen till att jag började fota analogt just då. Första bilderna hemifrån. Massa härliga bilder från vardagen. Från förra våren när min syrra kom och hälsade på mina föräldrar som bor i närheten här. Det blir så härliga bilder. Jag älskar att ta bilder med den här i vardagen. Det blir någonting alldeles speciellt istället för att dra fram mobilen. Vilket man kanske inte tänker på att göra i alla lägen. Alltså jag blir så inspirerad av att fota analogt så att den åker liksom fram oftare än mobilen. Ja. Och här är vi nu. Här ska jag nog fortsätta och klippa in lite bilder från maj och juni förra året. Så vi har till exempel från när jag planterade ut lite växter på uteplatsen. Här från när de fortfarande stod inne och växte till sig inne. Från avhärdningen ute. Där har vi också en. Nej, men jag har ju blivit så frälst i så här klippa och klistra och måla i böcker. För att 2024 så tog jag en helt vanlig anteckningsbok från Paper Style. Och så gjorde jag så här med den. Jag har målat med akrylfärg på omslaget. Hela vägen runt. Och så har jag klippt och klistrat deluxe i den här. Alltså det är så roligt. Det är så galet roligt. Det här är liksom som en kombinerad dagbok med ett scrapbooking-bok / fotoalbum typ. Jag har liksom skrivit dagbok hela livet, men känt att det är så himla tråkigt att bara ha en bok med massa slarvig text. Framför allt som ger en massa ångest för att man har bara skrivit när man behövt ventilera. Jag har länge tänkt att jag velat ha en dagbok där jag faktiskt skriver om min vardag så som den ser ut på riktigt. Kanske inte utan allt det där ventilerande, för det behöver man ju också göra, men där som är lite mer representativ för hur livet faktiskt är. Att man är ju för det mesta glad, så att då behöver boken för det mesta vara glad också. Och att liksom spara minnen från helt vanliga fina dagar. Sånt som man vill minnas, som sagt. Och nu är den här färdigskriven, alltså ni ser ju hur tjock den är. Så nu har jag skaffat en ny bok som jag har målat på ett nytt sätt. Med ränder så här. Men det är så roligt. Jag är obsessed med det här. Så nu tydligen så räckte det inte med den här, utan jag ville gå loco med ett fotalbum också. Det var så kul. Det är så kul. Idag ska vi göra någonting som jag aldrig har gjort förut. Och det är att jag ska ha en utställning i ett skyltfönster. Eller i flera skyltfönster i en tom butik. För att det är nämligen ganska tråkigt här i Skara att
Vi har liksom drabbats av butiksdöden. Så företag efter företag i centrum slår bara igen och lokalerna ekar tomma. Och för att göra så att det känns lite roligare att gå på stan här så har kommunen fixat så att olika konstnärer och kreatörer så här omkring får, vad ska man säga, göra sin grej i de här tomma skyltfönsterna, och då är jag en av dem. Så jag ska ha utställning för bland annat årstidsdrottningarna som jag haft utställningar med förut. Jag kommer ha mina Bauer-bilder, egentligen alla sagobilder. Så här bakom har jag med mig min julgran, min fake-julgran som ska få agera skog i bakgrunden. Och vi har staven till Vinters drottning som stiger ut här. Och jag väntar egentligen bara på att mamma ska komma för att hon ska hjälpa mig precis som hon brukar göra vid varje utställning. Alltså det är så mysigt. Älskar att hon tycker det är lika kul som jag. Hallå! Hej! Vet ni vad vi ska göra? Har du redan berättat? Ja, har du... Fan, ingenting får man säga här alltså. Okay. Men du kan få berätta med dina egna ord. Jag ska få vara med och göra i ordning de här skyltfönsterna med Elin. Årstidsdrottningen är ett fotoprojekt som jag gjorde 2021. Det hela började med att jag fick feeling på att jag ville göra en lövkrona, och så tog jag lite självporträtt på mig själv i den här och la ut på Instagram, och då var det en tjej som kommenterade: kan vi få en snödrottning också? På den vägen var det. Jag bestämde mig för att jag skulle tolka alla våra 4 årstider genom att gestalta deras drottningar och sy upp kläder till de här, tillverka props, leta passande location så att det verkligen skulle kännas så som peak den årstiden. Och utöver det så skrev jag också sagor om varje årstidsdrottning. Så en om våren, en om sommaren, hösten och vintern. När jag tittar på de här så kommer jag ihåg hur det var att ta dem. Tänk att jag har varit med på allihopa. Tänk att jag har varit med på allihopa. Wow! Utöver att ställa upp mina klänningar och tavlorna och propsen så vill jag också skapa en miljö som ska förstärka årstiden till varje drottning. Så här håller jag på och lägger ut tyger som jag second hand-fyndat som ska få representera marken. Så här på vårens drottning så hade jag sparat en massa packmaterial. Det passade hur bra som helst för att imitera mossa. Sen så hade jag hittat de här blomstergirlangerna på Ikea. Sen gjorde jag samma sak på de andra drottningarna också. Hösten fick till exempel eklöv från en hage. Samma hage som vi fotade höstens drottning i faktiskt. Vi är snart klara med utställningen nu och jag håller bara på med en sista liten detalj som jag fick feeling på när vi stod och gjorde fönsterna. Och det är att jag tänker att jag ska göra i alla fall 3 fjärilar i krepppapper. Så att jag har redan
gjort en som är lite öppen så här. Och så har jag gjort en som flyger stängd. Kan jag öppna den lite till kanske. Cute. De här ska vara vid sommarens drottning. För just sommarfönstret har inte jättemycket detaljer om man jämför med de andra. Det var så himla enkelt att bygga liksom miljön i vår, höst och vinter. Så då har jag klippt ut nu 2 stycken såna här. Och sen så tar vi lite ståltråd som vi viker på mitten. Och så vrider vi kroppen. Så det är viktigt att de här ändarna spretar så vi får våra antenner. Och sen ska vi ta en liten remsa och linda runt. And then vi snurrar pappret runt metallkroppen. Och så är det massa lim på så vi bara gojsar ihop pappret med en dola. Så har vi en liten fjärilskropp. Och väldigt klibbiga fingrar. Sen så kan vi ta och spreta ut det pappret lite grann. And the same. På något lite större. And then. Så sätter vi lite lim i mitten. På fjärilen. 2. And we separate. Det blir nog bäst hittills, eller? Okej. Vips så har vi gjort 3 stycken. Det var ju helt jävla galet det. Man bara kör liksom. Bästa ever. Hur mysigt som helst.